så här, vi pratade om gårdagen typ. Ja. Och då sa Angelica typ att du inte kände dig väl. Jag har gjort som är otroligt. Nej, men alltså du kan slänga blickar hit och dit och du vet, det är inte bara jag som har märkt det. Ni har känt att hon inte har ansträngt sig och hon har känt att du, alltså att ni inte har ansträngt sig. Ja, men sen när jag kom, alltså det var ingen som sa hej eller på typ så.